Och det är ju en förening som är väldigt ung. Den bildades så sent som i våras. Och den är alltså, ja, lite drygt ett halvår idag. Och vi försöker känna oss fram lite grann med vilka strukturer som vi ska försöka att bygga upp för vår verksamhet. Vi började ju i somras med en utställning i Postahuset i Vitaby som handlade om Vitaby historia och Vitaby. Och sen hade vi tänkt att nu under hösten, höstsäsongen har tre ja, vad ska vi kalla det, kulturhistoriska aftnar som ska handla om närliggande saker när det gäller vad som har hänt i Vitaby. Och ikväll är alltså den första som då handlar om relationerna mellan Vitaby och Vitaby. Nästa gång så blir det Bodil Andersson som ska berätta om hur det var att vara ung tjej och kvinna i Vitaby på 40-50-talet. Och det blir den 23 oktober. Och den tredje och sista för hösten, det blir Tommy Gustafsson som ska berätta om Vitabys stolta period, stolta historia med de stora segelfartygen där ett 25-tal var skrivna i Vitaby. Alltså hette av Vitaby på sina akterspelar. Ja, ni är alla hjärtligt välkomna att komma med och bli medlemmar i denna förening. Det är ganska billigt, i alla fall i början. Det kostar 100 kronor för den här hösten och hela nästa år, ett och ett halvt år. Sen kommer det kanske att bli lite dyrare, men inte mycket. Då ska jag med detta hälsa särskilt välkommen ikväll Per Frostenson. Som välkomnar oss då också till kyrkan här. Och välkomnar oss till en kopp kaffe efter föredraget. Och där han själv har bakat, påstår han i alla fall, jag tror det är sant, en äppelkaka. Så med det, mina vänner, välkomna till kvällen och varsågod Per. Ja, just det. Nu välkomna till rummet som vi är handlas rum. Det är ju stor ödmjukhet. Vi närmar oss ett rum som är över 800 år gammalt. Och vi kan ju ingen... Och absolut inte en inflyttad kyrkoherde kan ju ta till sig någonting. Alla våra förfäder som har på något sätt stått för en kontinuitet som gör att vi har detta rum och ett sånt fantastiskt gott skick. Både exteriört och interiört och att vi har del av det nu sent 2019. Men framförallt inte välkommen, välmött i rummet. Och... Det var ju lite humoristiskt som Anders tog upp den här kulturföreningen några månader. Vitaby socken är ju som organisation också lika gammal som kyrkan. Nu bröts ju Vitaby socken, Vitaby församling 2002 och de tre församlingarna Ravlunda, Vitaby, Mellby bildar numera Kiviks församling. Men i princip en orörd organisatorisk enhet och en kyrka under 800 år. Jag tror inte vi ska elda på för mycket av de här motsättningarna mellan Möllingar och er som kommer uppifrån Hjälmared och stationssamhället och så. Men det fanns ju en rolig historia där som ni säkert har hört nerifrån Vitemölle. Det var någon som hade sagt att Jesus hade ju 12 lärjungar. 11 var fiskar och en var bonde och det var Judas. Nu är det inte riktigt så. Jesus hade ju lite andra yrkesgrupper i sin krets. Men det var väl ett sätt att säga det här på något sätt. Rummet bär spår av Vitemölle och det kommer vi tillbaka till. Votivskeppet som hänger i den bågen.
och framförallt också läktaren, liksom direkta utslag av Vitemölle. Något om den här platsen för 900 år sedan, kanske år 1119, så vet vi nästan ingenting. Jag kollade med länsstyrelsen och platsen är verkligen inte utgrävd. Ingen vet någon slags förhistoria bakom kyrkan, det finns inte. Så vi vet inte, man kan spekulera att det har varit en förkristen kultplats. Man kan spekulera över att våra förfäder har tänt eldar, offrat, bett, hoppats på skörd, hoppats på barn och framtid. Eller så är det bara så att man placerade kyrkan här geografiskt. Ingen vet och ingen kommer att kunna veta. Socknen som begrepp byggdes nog kring kyrkan. Maja Hagerman, som är idéhistoriker, skriver, och det är nog så långt man kan komma. En del tänker sig att socknen, begreppet, fanns innan kristendomen. Men hon menar att den senaste forskningen säger att det fanns ingen socken förrän kyrkobyggnaden kom. Då bildades också organisationen socken. Och den var nog lite lös i kanterna från början. Det fanns inte så extremt avgränsat var gränsen gick upp till Ravlunda socken. Men ju mer ekonomi det började komma i det här, desto viktigare var det att dra gränserna precis. För det handlade om tionde och skatteuppbörden. Och då utkristalliseras tidigt de gränser som fram till 2002 var totalt orörda. Det gick en tydlig gräns ovanför Torup mot det som var Ravlunda. Det gick en tydlig gräns någonstans på Prästavägen, som vi säger idag, mot det som var Mellby socken. De här tre socknarna. Och vi är i Vitaby socken. Vad vet vi om livet i Vitemölle år 1119? I princip ingenting heller. Troligen, eller med säkerhet, vet vi att Vitemölle och hela kustbandet har varit bebyggt i historisk tid. Alltså vi har ju Dösen uppe på Haväng. Vi har fynden här vid utgrävningarna kring Vitemölle. Vi har graven Bredarör på Kivik. Så det är klart att människor har bott ute vid kustbandet. Men min gissning är, och där kanske det finns någon av er som vet mer, min gissning är att i princip var nog inte Vitemölle bebott när kyrkan byggdes. Troligen var det inte så. Det fanns kanske några rester av bebyggelse eller så, det vet vi inte, men inte mer. Jag har inte hunnit gå på djupet, men så sent som 1500-talet så registreras det 40 gårdar i Vitaby socken. Och det kan man gissa att det har inte skett så stora förändringar, utan det var då 40 gårdar här ute som betalades i tionde enligt de överenskommelser som fanns. Och det var faktiskt det tiondet som gjorde det möjligt att bygga kyrkan, alltså en slags tidig kyrkoskatt. Som säkert också verkligen inte har varit frivillig, utan som en stark pålaga. Och det verkar, i de källor jag har läst i alla fall, så att fiskarna på Vitemölle har varit undantagna från tionde plikten. Det finns flera källor som berättar om det. Utan att det var lantgårdarna här ute i Hjälmaröd, Torup och andra jordägare som faktiskt fick betala sig tionde. Men här krävs det nog lite mer forskning, och forskning förändrar ju sig också. Det händer olika saker. Vitemölle dyker ju upp i modern tid, någonstans på 1400-talet, i och med kvarnbygget. Det som Sten fortfarande har och bebor. Där fanns det, då kan man väl gissa att det kanske kring kvarnen ändå fanns någon typ av övernattningsmöjligheter.
Men om bebyggelse på Vitemölle på 1400-talet kan man inte tala om. Men det är det som är centrum och ursprungligt i Vitemölle. Och sen det självklara, som ni säkert vet, var ju att kåren fiskare fanns ju inte på 1400-1500-talet. Utan det fanns egentligen en kår och det var lantbrukarna. Lantbrukarna var i praktiken fritidsfiskare. Alltså man hade tillgång till fisket. Det var dansk lag som gällde. Men det fanns ingen egen yrkeskår som hette fiskare. Utan det här kom långsamt och utkristalliserade sen. Och det kan man fundera mycket på. Det man talar om idag om fiskarbefolkningen på Vitemölle och Hjälmarödsbönderna. Alltså när det här började skiljas åt. För från början var det i princip enkelt uttryckt Hjälmarödsbönder som till lite fritiden fiskade nere på Vitemölle. Men någonstans under 1600-talet kanske så skiljer det här sig åt. Och man börjar då långsamt bebo Vitemölle. Alltså tillfälliga övernattningsmöjligheter skapar ett permanent boende nere på det som blir ett fiskeläge och en fast boplats. Då runt år 1700 så börjar man verkligen bo på Vitemölle på allvar. Och det sker en ganska stor befolkningsökning på 1700-talet. Den del ni sitter i där är ju en tillbyggnad som kom på senare delen av 1700-talet. Av praktiska skäl. Hade vi haft en arkitekt idag så skulle man kanske inte bara ritat ut den rak rektangeln. Men så gjorde man. Man anar ju den gamla muren här i mitten som är kvar. Valvslagen. Och så byggde man den delen helt enkelt för att få plats. Om jag får backa lite grann, rummet från början så stod ju dopfunten vid kyrkporten. Det fanns ingen bänkinredning i kyrkan. Men det är likt om vi kommer till en ortodox kyrka idag så liknar det mycket mer en ortodox struktur. Kanske några träbänkar så, och annars firar man gudstjänsten stående. Det här med bänkinredning, det är kopplat till lutherdomen. Då skulle man lyssna på prästen. Prästen stod i predikstolen. Predikstolen kom också med lutherdomen. Och man skulle sitta ner i sina bänkar. Och då fanns det faktiskt på allvar förtecknade bänklängder. Kollar man på bänkarna här så verkar det vara så att någon renoverare, någon entreprenör har bytt ordning på dörrarna för de stämmer inte alls i systemet. Men det var väldigt tydligt, det fanns gårdslängder, bänklängder där man faktiskt fick plats. Och då är det här märkliga som ni känner till att de som då bodde nere på fiskeläget de fanns inte upptagna på bänklängderna. Alltså de hade ingen fast plats i kyrkan. Och i överförd bemärkelse är det ju så, som om vi skulle bjuda någon på middag och säga att det finns 8 platser vid bordet. Men ni som kommer från Vitemölle, ja, ni kan väl vara stående under måltiden och så ordnar det sig. Alltså man kan fundera på det vi präster kallar för teologi då, där själva budskapet handlar om att alla ska vara välkomna och ha en plats. Och så i själva systemet bygger man in då, där man markerar att ja, men ni som kommer från Hjälmaröd 8, Hjälmaröd 9, ni har ju gått om platser där. Men ni, ner från fiskeläget, ni kan stå upp i kyrkan. Så där bidrog väl, kan jag tänka, den kyrkliga strukturen till lite motsättningar eller en känsla av rivalitet. Och till slut tog man ju saken i egna händer på fiskeläget och samlade långsamt in pengar och byggde färdigt den läktaren. Vitemöllingaskunken eller Vitemölliga läktaren. Och jag kan bara
känna i kroppen den dagen man från fiskeläget gick upp kyrkovägen som följde lån delvis och visste att idag, denna söndag, så har vi en egen plats i kyrkan där vi kan luta oss tillbaka och lyssna till kyrkoherdens kanske 30, 40, 45 minuter långa predikan och veta att vi inte är utlämnade till någon slags bisittarplats i kyrkan. Pengarna kom från insamlingar. Det fanns också ett visst insats från kyrkan, men framförallt togs initiativet och gjorde det här möjligt. Och den känslan den dagen man kunde sitta där uppe och faktiskt vara där. Och det var 1840-talet, de varierar lite grann, man säger 42 och 44, men då någonstans så var läktaren klar och man fick plats där. Det finns ju ingen som besöker en högmässa idag som tillämpar den gamla bänklängden längre. För 10-tal år sedan minns jag några kvinnor som visste var de skulle sitta. En parentes där som är intressant är ju att så sent som på 30-talet så tillämpas ju kvinnosidan och manssidan här i kyrkan. Det finns ju några, en kvinna jag talar med som minns fortfarande levande som barn hur de ofta satt med far på den södra sidan fast de var flickor. Och så satt mor och kvinnorna på den norra sidan. Och det är därför försöker jag förklara för de här unga brudarna från Stockholm som kommer att gifta sig. Det är därför bruden alltid går i norr fortfarande. Det är Marias sida, det är kvinnosidan. Och där samlades kvinnorna. Sen bröts också den traditionen upp. Men inte så långt tillbaka där den uppdelningen fanns så tydligt i kyrkorummet. Makten låg ju hos jordägaren. Makten låg hos godset, Torup och hos de självägande bönderna i Hjälmaröd. Och så har det säkert varit också genom århundraden. Troligen har ordföranden för sockenstämman hämtats från framförallt lantbruken i Hjälmaröd. Det är där man har hämtat de som faktiskt bestämde i socknen. Så tror jag att det har varit. Och nu är det lite intressant för att idag så är ju vår ordförande i kyrkorådet, jag tror att det är historiskt, det första Claes Jonsson är ju bosatt sedan många år på Vitemölle. Så där har skett en skiftning. Om man ska våga sig på någon slags förändring så ökar det som ni vet välståndet långsamt på Vitemölle, framförallt genom god fiske och olika typer av sjöfart. Så kring 1900 så var det ju glansperioden, och det är det Tommy ska prata om, inte oktobermötet, men novembermötet så talar Tommy Gustafsson om glansperioden och sjöfarten från Vitemölle. Och i samband med det också så friköptes ju väldigt mycket av jorden. Fortfarande på början av 1900-talet så betalade man arrende till bönderna för sina jordplättar, sina fastigheter ner på Vitemölle. Och så reglerades det där ungefär år 1920. Så sent fick man gå den 14 mars varje år och kanske kontant åka upp till Hjälmaröd och betala årets arrende. Och det är en väldig frihet att vara självägande, inte bara till sitt hus utan också till sin tomt. Och det är som sent för ungefär 100 år sedan. Så att visst har det funnits maktförhållanden som har påverkat det här. Sen finns det ju den här roliga passusen om sångarstriden. Alltså att... jag tror jag nästan läser upp det här. Det här är Inge Löfströms pappa, Thomas Löfströms farfar, Peter Löfström som också har bott på Vitemölle, som beskriver sångarstriden
som faktiskt i det liturgiska rummet i gudstjänsten är en kamp mellan Vite Mölle och sockenstämmans ledare från Bjälmaröd. I slutet av 1800-talet hade man i socknen en klockare, alltså en kantor som hette Karl Magnus Dolkov, känd under smeknamnet Dolko. På den tiden fanns det ingen orgel i kyrkan, utan den installerades 1924. Och klockaren satt här, det kan man se på gamla bilder, det här fanns en klockarstol. Här ledde klockaren sången, psalmsången ifrån. Här satt den här Dolko den här söndagen och ledde psalmsången. Kanske han hade ett sånt psalmodikum, eller så gjorde han det bara med rösten. Men där satt Dolko i alla fall. En liten pandang till predikstolen där uppe. Bönderna från Vitaby, Hjälmaröd, Torup och Grevlunda hade i kyrkan haft sina egna nummerförsedda bänkar. Vittemölleborna hade känt sig hemlösa och hade samlat in pengar till en läktare som man lät bygga under 1840-talet. Ifrån denna läktare, som kallades Vittemölleskunken, kunde man varje söndagsgudstjänst höra det skönsjungande Vittemöllefolket. Alltså att man var kända för god sångförmåga. Men i socknen så fanns det de som hade svårt att acceptera att klockaren blev överröstad av psalmsången från läktaren. Då var det en man som kallades för Fläsken som fick en idé. Han letade upp en församlingsbok som hette Anders och påstod att han hade en uppgift från klockaren att han ville få hjälp att överrösta Vitemöllefolket med sin sång. Han, Anders, tog sig an förtroendet, förberedde sig inför söndagens gudstjänst och kände sig smickrad. Vad han troligtvis inte hade så var det självinsikt om sin egen musikaliska förmåga. Han var allmänt känd som Anders skrikare. Och Löfström skriver att namnet var betecknande för skrek gjorde han, skrek i himmelens sky. Ur munnen forsade ljuden fram. Sång kunde man knappast kalla det. För varenda ton var så skärande falsk att till och med den omusikaliske kände hur det skar i kroppen. Högmässan började som vanligt. Dolko fanns på plats och Anders satt i bänken. Första salmen, då reste sig Anders upp. Och precis som klockaren gjorde, som också stod upp, så tog han ton. Då hördes ett anskriv från Anders. I kyrkbänkarna hoppade allt folket till och man kunde varken höra Dolko eller någon från Vitemölleläktaren. Uppe på läktaren så viskar man och undrade vad det var som pågick. Slutligen förstod man att Dolko och Anders var i maskopi och ville ta äran från de skönsjungande Vitemölleborna. Där och då förklarade de krig. Och det var, när det var dags för nästa salm, och ni är ju bevandrade i gudstjänstordningen, så andra salmen är ju gradualsalmen. Då gick man samman uppe på läktarna. Sångarstriden skulle börja. Dolko såg Anders resa sig upp och i sin förtvivlan bestämde han sig att göra en riktig kraftansträngning och använda alla sina röstresurser för att överrösta Anders. Och till sin glädje kunde klockaren höra att Vitemölleborna från läktaren gjorde samma sak. Löfström skriver, då startade han också, satte igång med någonting som var med naturkraft våldsamhet.
Folket nere i kyrkan hade aldrig hört något liknande. De glömde totalt bort att titta i sina psalmböcker. Det var inte en enda som sjöng med. De stirrade på Anders skrikare. Och det var en del som tyckte att maken till sångare hade man aldrig hört tidigare i Vitaby kyrka. Dolko försökte åter signalera sitt misstycke med skakningar och nickningar. Men Anders uppfattade som han skulle ta i ännu mer. Han hamnade helt i fel tonart och kom efter att ha sjungit fel toner snabbt på, men kom i kapp. Den stackars kyrkoherden blev orolig och församlingen fortfarande helt tyst. Svetten rann på klockaren och på Vittemölleborna och på läktaren såg man striden förlorad. Dolko var hes och Vittemölleborna hade gett upp. Anders förstod utgången. Han hade lyckats med att sätta Vittemölleborna på plats. Tre kvarstående psalmer i högmässan. Församlingen började sjunga igen. Fläsken som hade beställt det hela var nöjd. Anders hade överträffat sig själv. Men för att i framtiden slippa Anders bedrövliga sång så pratade Dolko med kyrkvärden. Och innan Anders lämnade kyrkogården fick han det hotfulla beskedet att du bara välkommen till Vitaby kyrka om du i fortsättningen håller tyst. Så frågan kvarstår, vem vann egentligen sångarstriden? En annan historik förutom då läktaren och sångarstriden är ju votivskeppet som just bär namnet Vittemölle. Och där finns det nog en ganska klar historia. Det var ett tyskt eller möjligen holländskt segelfartyg som gick på grund utanför fiskeläget. Och år 1785. Och alla man klarade sig i land. Och i samma solidaritet som visas idag mot människor som behöver skydd och hjälp så visade man besättningen solidaritet, skydd och hjälp. Och i sin tacksamhet och i sin väntan säkert på hjälp från rederi och hemland så sägs det att man byggde votivskeppet under väntan veckor eller månader på Vittemölle och skänkte det till kyrkan, till församlingen med en tanke framförallt till folket på Vittemölle som hade gjort det här möjligt och tagit emot de nödsatta så väl. Och min gissning, men det här får ni ta med en nypa salt, ingen av oss vet, är ju att den kom på plats strax efter det att tillbyggnaden kom på plats. Så den skulle kunna ha hängt där faktiskt ända fram från 1785 och till våra dagar på samma plats. Det är min gissning. Men någon av er kanske har en bättre historia, för föremål har flyttats runt i kyrkan. Triumfkrucifixet kom på plats igen 1924 så sent. Men jag fantiserar om att skeppet har hängt där sedan 1785. ...1867 så brann det på Vittemölle. Alltså alla städer och alla samhällen var ju väldigt utsatta för eldens härningar. Och då på den tiden fanns det 60 hus på fiskeläger och en fjärdedel av dem bara försvann under lågorna. Och då var det frågan hur man skulle kunna återuppbygga fiskeläget igen. Och på den här tiden så hade ju precis kyrka och stat för första gången skilts åt. Ni vet att fram till 1862 så fanns det ju bara en lokal politisk enhet och det var kyrkan eller socknen.
alla det vi kallar för sekulära ärenden och kyrkliga ärenden behandlades i sockenstämman och av sockenstämmans ordförande. Men 1862 fick vi nya kommunallagar i Sverige, så då skilde man mellan Vitaby kommun och Vitaby socken eller församling. Men prästens inflytande kvardröjde sig då 5 år senare när det brunnit. För då hamnar man ju, som man gör ofta, i kris. Och av någon anledning kallade man då på en gammal kyrkoherde som hade avflyttat från trakten som heter Köster. C-U-S-T-E-R. Han hade slutat. Man hade en annan kyrkoherde som heter Wennerberg. Men om han inte riktigt orkade, för han verkar vara sjuk, eller man inte hade förtroende för honom, så hörde man av sig till den här Köster och bad honom komma till undsättning för att, så att säga, strukturera återuppbyggandet. Bengt Gustafsson, känner ni honom, som har skrivit den här boken om Vitemölle? Han beskriver den här händelsen i en liten fin sammanfattning här. 1868 höll kommunalnämnden i Vitaby ett sammanträde nere på Vitemölle. Prosten, som heter Köster, skrev protokollet. Här slog man fast att det fick vara slut på oskicket att bygga till husen så att det inte gick att komma fram på genomfartsgatan. Husen stod tätt. Man bestämde att gatan i fortsättningen skulle vara 10 alnar bred mellan rännstenarna. Och den drogs där den nuvarande gatan, Lejegatan, ligger. Och så bestämde man också att det skulle vara 5 raka nedfarter i väst-östlig riktning ner mot sjön. Så i den meningen skulle man kunna säga att denne kyrkoherde Köster har bidragit till den nuvarande stadsplaneringen på Vitemölle. I alla fall så hämtades han hem för att leda det här sammanträdet och ha synpunkter. Och så ser det ju ungefär så ser det ut idag, även om vi som kör där på sommaren kan tycka att det är trångt på Lejegatan, så tyckte man att man tog till när man skulle ha 10 alnar brett där nere. Ja. Vitemölle har ju aldrig varit någon egen borgerlig kommun och ingen egen kyrklig socken eller församling. Men från slutet av 1800... Här? Ja? Ja, jag ska säga det alldeles strax. Jag håller på. Det står det ju. 1887 så bildades municipalsamhället Vitemölle. Och där hade man ju också sammanträde. Municipalsamhälle innebar ett visst självstyre inom den kommunala regimen. Och hade jag inte haft den här mikrofonen på så skulle jag gått upp i predikstolen. Därför att... Kan jag ta med mig den här grejen? Ja. Så. Därför att det var så här att kallelsen till sammanträde för municipalstämman utlystes från den här predikstolen. Det var inte Simrishamnsbladet eller någon annan publikation, utan det kallades till stämma i municipalsamhället från predikstolen. Då läser jag från ett protokoll som är daterat den 26 november 1899. Det är alltså municipalstämma. Paragraf 1. Genom kungörelse som upplästs från predikstolen i Vitaby kyrka söndagarna den 19 och 26 november hade kallelsen utfärdats till stämma, vadan densamme ansågs lagligen tillkommen. Alltså genom att man kallade det
högmässa 1 och högmässa 2 så var det lagligen tillkommet att man kunde hålla sin stämma. Och notera att det var alltså samma datum, den 26 november, troligen på eftermiddagen som stämman hölls, samma dag som den kallades till vid det andra tillfället. Så tänk vad kyrka och samhälle hörde samman. Vi som lever i en sekulariserad tid där religionen är ett specialområde. Ja, det var självklart och ingen som ifrågasatte att kallelsen till denna borgerliga angelägenhet skulle ske från predikstolen. Och det var ju förstås den dåvarande kyrkoherden Wennerberg den äldre som stod och läste upp den här kallelsen. En annan allvarligare sida av livet som man talar om kyrkogården. Här skolar vi alla samlas om vi lever och har hälsan. Det är ett humoristiskt uttryck för det som väntar oss alla. Mörlingarna hade ju förstås sin gravplats på Vitaby kyrkogård. Och av någon anledning, och det kanske någon av er gamla mörlingar som kan berätta det för mig, så är de flesta gravar placerade i den nordöstra delen av kyrkogården. Där finns många mörlingar bredvid varandra om man tittar historiskt. Och jag hävdar för min lilla del att det här snacket om att man ville ha havet som grav för man var sjöman eller fiskare är helt felaktigt. Havet som grav, det var ett misslyckande och när någon dog på sjön som man inte fick upp. Men det är nog väldigt, väldigt senkommet och modernt att man åker ut och använder havet som grav. Visst, det har förekommit ett antal decennier, men längre tillbaka så var havet ingen önskad grav. Och vi vet ju händelser inte utanför Vitemölle men vid kusten där människor har förolyckats och den här sorgen av att inte veta, att inte kunna följa en kropp, att inte ha en gravplats blir ju livslång. Sådana människor känner vi och vi vet hur det fungerar. Jag ska läsa lite grann från Kurt Wallin som var den stora hembygdsforskaren här under många, många år. Om havet som kyrkogård. Under årtusenden har kustbefolkningen i sydöstra Skåne hämtat sin bärgning ur havet. Många är och det är havets färdemän som för alltid blev borta. En stund om kunde det väl hända att de drunknade flöt och i land som lik. Det är en gammal föreställning bland fiskar och sjöfolk att olyckor till sjöss förebådades genom särskilda ljud som hördes i fartygets rår eller genom skri och suckar vid sjöbodarna. På samma sätt trodde man att det gavs varsel när lik flutit i land. I Vitemölle hände det sig sålunda vid jultiden 1840 att en båt förliste under torskfiske. Och de förolyckade blev endast en bärgad. Även en av de döda kropparna hittades omedelbart men den tredje förblev borta. En vän till den försvunne hörde vid flera tillfällen när han stod ner vid sjön en röst som liksom sjöng psalmer. Han kände igen rösten som den drunknande vännens samt förstod att dennes lik flutit i land och låg i närheten. Och efter någon tid så fann man också liket vid stranden. Det där tror jag är en väldigt sann beskrivning av havet som grav. Ingen önskar grav, men det har varit så att det har förekommit, utan man ville om möjligt begravas på land.
Strax är det kaffe. Någonting. Ja, någonting kort också om Vitte Möllingarnas religiositet. Jag vet inte om det här stämmer, men frikyrkan och de inomkyrkliga väckelserörelserna fick ett visst fäste på Kivik. Det fanns frikyrkor uppe i Brösarp. Men på något sätt, på Vitte Mölle, så höll man sig till sin kyrka. Inte högkyrkligt och kanske inte ens gammalkyrkligt, men man höll på kyrkan. Kivik hade ju ett Lübeckerkapell som fanns rester av, som Linné berättade om på 1700-talet. Och sen hade man sitt missionshus som byggdes av Evangeliska Fosterlandsstiftelsen på 1860-talet. Men på Vitte Mölle verkar liksom den typen av inflytande inte ha varit så stor. Däremot finns det ju fortfarande en byggnad idag som ligger där i kanten av Kivik. Kanske kan man se norr om stadsmuren, om man ser det lilla gärdet som går vid det vi idag kallar för Kiviks kapell mot Heden. Och det är Kiviks kapell. Det var ju den här framsynte Magni Andersson, som en del av er äldre kommer ihåg, kom till församlingen, eller församlingen 1931. Först började han att bygga om Mellby kyrka, stängde till hela ljusinsläppet från öster, så man fick den här kraftiga muren mot öster som vi ser i kyrkorummet idag. Och så någonstans på slutet av 1830-talet så projekterade han då församlingshemmet. Och källorna är extremt dåliga. Jag har letat i protokoll, jag har letat i berättelser, och det finns väldigt, väldigt lite berättat om Magni och församlingshemmet. Vi vet att det var Alfred Arvidsson som var en hjälmarensbonde som var med och skänkte marken som en del egentligen av det som vi kallar för marknadsfältet. Vi vet att byggnationerna började 1940. Och den invigdes på Heliga Trefaldighetsdagen 8 juni 1941, mitt under ofärdstiden. Och jag vet ju att jag har en del motståndare på den här punkten, och vi får ju ta det vid kaffet. Men det jag har lärt mig, och det enda jag har sett, det är att, och de gamla sa så här, det heter församlingshemmet. Ingen har någonsin geografiskt bestämt det. Ingen har sagt att det är församlingshemmet på Kivik eller Vitte Mölle församlingshem, utan alla de gamla jag har pratat med som var där som söndagsskolbarn, de sa det heter församlingshemmet. Troligen sägs det att Magni ville tillskynda då boende på Kivik och Vitte Mölle att de skulle ha närmare till en kyrklig lokal. Det kan ju vara sant, men det kallas för församlingshemmet. Sitt nuvarande namn sägs det har fått vid en biskopsvisitation 1972. Olle Nivenius var biskop då i Lund. Och jag har läst igenom hela bibban och visitationsprotokoll, och det nämns inte med ett enda ord. Men från 1972 så har det kommit att kallas Kiviks kapell. Men man ska minnas att det är inte ett ursprungligt namn, utan det hette helt enkelt, vad jag förstår, församlingshemmet. Och kanske är det gått så, och kanske får det vara slutet av min lilla utvikning här, att uppdelningen som har gått som en liten röd eller rosa tråd genom århundradena, att vi nu ser oss mer som en enhet. Att vi är en liten församling, vi är just nu Lunds stifts näst minsta enhet i numerären. Den enda enheten som är mindre i Smedstorp, men vi är den näst minsta enheten. Så gott vi kan så vill vi stå emot organisationsförändringar, utan vi tror på den lilla församlingens möjligheter och den lilla församlingens engagemang, med bibehållen eller till och med den högre kvalitet som det ligger i detta. Och ni vet ju alla också att Vitte Mölle har förändrats jättemycket.
Det är en stor inflyttad befolkning. Det ökade fastighetspriser. Det är till och med så att de unga barnfamiljerna nästan får flytta till Sankt Olof för att kunna köpa eget hus. Alltså att tiden har förändrats oerhört, oerhört mycket. Jag stannar där. Det var det mest väsentliga jag ville säga. Jag är verkligen ingen forskare på det här området, men det finns en hel del att tänka igenom. Här hit till den här kyrkan har människor från hela socknen gått, framförallt. I den många hästar så ställde man där nere vid det som kallas för bärnkatechesen förr i alla fall. Man har gått till kyrkan. Man kan fundera vilken roll religionen har haft som negativ maktfaktor eller som tröstande och sammanhållande faktor. Och jag är personligen glad att verka i en fri kyrka där religionen, om den har någon roll i framtiden, inte har det med tvång, inte har det med anslutning på det sättet, utan ett frivilligt åtagande. Och jag tycker att det är fantastiskt att vi har de här rötterna som rummet representerar, kontinuitet genom 800 år. Innan jag tackar för mig så kommer det att nästa onsdag 19.00, alltså om en vecka precis, så kommer det att vara ett möte ute på Glimmingehus. Och jag rekommenderar det till er som är intresserade framförallt av kyrkobyggnaden. Det kommer en professor från Lund från teologiska institutionen som heter Stefan Borgehammar att tala om Österlens kyrkor ur ett historiskt perspektiv ute på Glimmingehus. Och så kommer jag att vara med och reflektera över rummets roll idag. Och förändrade sätt att använda kyrkorummet, men med bibehållen respekt och helighet. Men det är på Glimmingehus. Tack för att jag fick komma. Och jag har som sagt bakat en äppelkaka, så att ta för er av den. Det finns en kopp kaffe ute i vapenhuset. Och tack Anders. Tack Ralf för mötet. Vill ni se något mer eller är ni nöjda så? Tack så mycket. Ja, Staffan frågar om jag får applådera. Det får man gärna göra. Men tack ska ni ha för mötet.